Hejsan hejsan, Johanna här. Temat för dagens video är sakprosa. Jag tycker otroligt mycket om att läsa sakprosa, och vilket är en typ av så berättande typ av bok. Så det är inte en hittepå-roman, men det är heller inte en faktabok som kanske en kokbok eller en så riktig så fakta om rymden, utan det finns ett mer berättande narrativ. Och det är en genre som jag tycker otroligt mycket om, för det kan vara allt ifrån en biografi eller en längre reportagebok eller en essäsamling. Så sakprosa är något som ligger mig varmt om hjärtat. Och idag har jag 4 stycken böcker som jag ska prata om, och det är biografier men också så om ett visst ämne som böckerna kommer att handla om. Och den första boken är en biografi, och det är Efterskalv av Nadia Owusu, och den ges ut på Nirstedt litteratur heter förlaget. Och det här är dels riktigt snyggt omslag med ett stort afro, för Nadia Owusu, hon är liksom var hon kommer ifrån överallt och ingenstans i princip om du skulle fråga henne, och det är där boken handlar om vad tillhörighet gör med dig när du är född på en plats, dina föräldrar är från 2 olika andra länder, men du är sedan uppväxt på och har levt på en rad olika platser. Hon har bott i Italien, i Storbritannien, i USA, i, jag tror det är Tanzania va? Och hennes föräldrar kommer att skilja sig rätt snabbt, så hon får en styvmamma, och hennes pappa, jag tror det är därför som hon har bott på så många platser, även för att han är diplomat, så att han har liksom behövt flytta på grund av jobbet. Och mamman, så hon är som jag då, har en svart förälder och en vit förälder, och den vita föräldern är från Östeuropa, och då pappan är från hennes mamma, och hennes pappa är från ett afrikanskt land som nu har helt liksom försvunnit från mig. Nej, men hennes pappa är ghanansk, precis som min. Och jag tycker att det hon beskriver så otroligt intressant, och som gjorde att jag liksom gick lös med överstrykningspennan, var just igenkänningen i vad är skillnaden på arv och miljö. Framför allt när ditt arv är liksom, det är inte ett rakt... eller att det bara är det dina föräldrar är ifrån eller det land som du är ifrån, utan det har också att göra med klass och hur en plats kan ha liksom en inverkan utan att du för den skulle liksom ha blodsband till den. Så ja, det är liksom efterskalv, för det kommer att hända saker, bland annat att hennes pappa dör, men också andra saker som liksom, ja, det här är efterskalven av de stora liksom utbrott som har hänt i hennes liv. Och vad hon då har att gå tillbaka till för typ av trygghet när hennes uppväxt och liv så här långt har varit väldigt uppdelat och uppstyckat. Vad är då hem och trygghet att vila i? Men det är också en otroligt intressant skildring om just så här förväntningar och kulturella skillnader, framförallt hos hennes föräldrar, men också i att samhället vill kategorisera dig och stoppa dig i ett fack, och att det inte riktigt går att göra, för vart du liksom är född eller så är inte hela sanningen. Och jag själv då, som har en uppväxt med en vit mamma och en svart pappa, som i sin tur liksom har olika liksom kulturella skillnader i att min pappa har bott i flera olika länder innan han träffade mamma, och har sin liksom ghananska tradition med sig, och så har jag en mamma som likt jag själv är född och uppväxt på den här lilla bruksorten i Södermanland, och
på mångt och mycket så skulle jag säga att min uppväxt på den bruksorten präglar mig mycket mer än vad min pappa är ifrån. För dels så hade, när pappa och mamma träffades, så hade pappa inte bott i Ghana på flera år, och sen jag föddes så har han inte bott där. Så då blir det också så här, när folk frågar var kommer du ifrån, och jag då svarar när, men någonstans, ett litet ställe mellan och så två andra orter som kanske är mer kända än bruksorten. Nej, men egentligen, och så säger jag då namnet på den orten. Nej, men egentligen, och det säger jag, kommer inte längre bak. Och Nadja beskriver också det, inte den frågan, men vad det gör med en att så här, att det finns förväntningar för att du har en koppling till en geografisk plats som kanske inte alls har påverkat dig. Så att det har också att göra med vilken klass du kommer ifrån, och hennes pappa då som propsar på väldigt mycket på en utbildning och vikten av en utbildning. Samma sak med min pappa liksom, för att det är det som kommer att hjälpa oss i livet att vara välutbildad. För att vi har vissa andra saker som kommer att sätta käppar i hjulet för oss. För vilka möjligheter vi har. Till exempel våran hudfärg. Så att den här var otroligt intressant. Och jag har gett ett ex till min syster. Och hoppas att hon också vill läsa den så att vi kan bokcirkla om den. Och se men dels vad vi kan känna igen oss i. För vi har ändå väldigt olika uppväxt, trots att vi är liksom helsystrar och uppväxta på samma ort och sådär, men vi har tagit till oss av våra föräldrars arv på olika sätt, men också vad hon tycker om Nadjas berättelse. Så jag skulle inte säga att den här bara är intressant för dig som också har en fler liksom bottnad bakgrund, men den kommer ge dig lite extra om du har det, och det kan vara allt utifrån liksom klass till etnicitet eller andra parametrar. Så Efterskalv av Nadja Owusu var den första boken. Och sen kommer vi till en renodlad faktabaserad bok, och det är Osynliga kvinnor av Caroline Criado Perez, och den gavs ut på Romanus och Selling, och den kom väl 2020 eller 2021, det spelar egentligen ingen roll, men jag vill ändå kolla, 2020. Och den här handlar om hur samhället är byggt, fungerar utifrån män, hur kvinnor är osynliga, allt ifrån när det gäller hur det snöskottas på vintern. Och det här gäller liksom oavsett vart i världen du befinner dig. Jag tror till och med att hon har liksom Sverige som exempel. För det fanns en kommun, eller finns en kommun, som har en feministisk snöröjningspolicy. Och det Caroline vill belysa är att snöskottningen, man börjar oftast med vägarna för att bilar ska komma fram. Vilket är så som män tar sig till jobbet. Medan kvinnor ska ofta via en förskola och därmed gå med en barnvagn till exempel. Det görs på trottoaren, men den är inte plogad först. Kvinnor också, hur vägen till jobbet men också från jobbet har flera så touching points än vad män har. Män är ofta från jobbet och direkt hem, medan kvinnor, och det här är också då på olika delar, i olika delar av världen, ska efter sitt arbete ta sig till en svärförälder eller egen förälder som behöver tas om hand en stund. Det ska handlas, det ska hämtas barn, och därför kommer de att liksom ha en längre väg hem. Men det är också så här saker som att en mobiltelefon är gjord efter en genomsnittlig manshand, vilket gör att kvinnor inte alltid når med liksom tummen på samma sätt. Ja, men det var verkligen så här, jag visste ju att vi levde i en patriarkal värld, men jag visste inte att så mycket utgår ifrån männen ändå, och hur det, om vi bara så ändrade till att ha fler prototyper, liksom tilltänkta användare för saker och ting, så skulle det kunna bli helt annorlunda om vi inte alltid utgick ifrån män. Så det här är ju, underrubriken är hur brist på data bygger en värld för män. Punkt. Så vill du både så lära dig mer, bli lite förbannad, så är det här en bok för dig. För den väckte mycket så osynliga saker som jag inte hade tänkt på förut.
satte dem liksom i ljuset. Och framförallt det här med snöröjningen. Nu när det är vinter har jag tänkt på sen jag läste det hur det stämmer att de börjar här, i alla fall i Stockholm där jag bor, med att ploga bilvägen, cykelvägen och sist trottoaren. Men det är inte alltid säkert att de ens plogar trottoaren. Och då tänker jag på personer som är rullstolsburna eller har en rullator. Eller du ska bara dra hem mat i din Dramaten. Eller du är synskadad. Eller du bara allmänt så rädd för att halka. Ja, nej men det är verkligen inte fotgängarna som oftast då är kvinnor som prioriteras här. Utan att männen som faktiskt med sina vinterdäck inte skulle ha några problem att ta sig fram på snön, ändå är de som prioriteras först. Mm. Så har vi alla fått liksom igång blodtrycket lite. Då kan vi ju fortsätta med det. För nästa bok är en biografi och den heter Utan mig har hon ingen av Johanna Bergström. Och den ges ut på Verbal förlag. Och under rubriken är en berättelse om familjehemsplacering, rotlöshet och viljan att höra till. Och om ni har hört talas om till exempel fallet med hon heter Esmeralda, Lilla hjärtat, så finns det här liksom en nu har det ju inte gått så för Johanna. Men när det gäller att socialtjänsten har som så själv eller mål att alla barn ska bo hos sina biologiska föräldrar, även fast det kanske inte alltid är det bästa. Och det är det som så hjärtskärande beskrivs i Utan mig har hon ingen. För Johanna, hon placeras i ett familjehem med en mamma och pappa och två liksom biologiska barn till familjen. Hon stormtrivs. De tycker om henne jättemycket. Det enda som skiljer henne är att hon har ett annat efternamn. Men annars så är hon liksom helt integrerad i familjen. Om det inte var det, vore för att socialtjänsten propsar på att hon ska fortsätta ha en relation till sina biologiska föräldrar. Som inte kan ta hand om sig själva. Som inte kan ta hand om Johanna. Som har missbruksproblematik och bara allmänt oförmögna att ha den relationen, vilket gör att hon hela tiden dras tillbaka och liksom påvisas att du inte hör hemma i det här sammanhanget som hon så gärna vill tillhöra. Och nu är ju det här en berättelse liksom bakåt i historien, och jag tänkte att ja, nej, men då är ju det här överspelat och Johannas berättelse är isolerad till den tiden. Men sen då när fallet om Esmeralda uppdagades så var det ju samma sak där. Hon hade det jättebra och hade bott i flera år hos den här fosterfamiljen eller familjehemsplaceringen, men skulle tillbaka till de biologiska föräldrarna som sen då tyvärr inte. Alltså tyvärr så gick det ju så dåligt att barnet dog på grund av misskötsel. Så det här är liksom ja, så mycket skuldbeläggning som läggs på Johanna i att just det, utan dig har hon ingen, och hur de liksom hela tiden påvisar att hon måste ha en relation till då de här personerna som jag visste är hennes föräldrar, men de är inte där i den bemärkelsen att de kan ta hand om henne, ge henne kärlek och trygghet och allt det som barn behöver i sin uppväxt. Så att jag, ja, det är också insprängt med olika utdrag ur Johannas journal, och det är liksom hårresande men otroligt viktig läsning. Så har ni missat den så kan jag varmt rekommendera att ni plockar upp ett exemplar eller lånar den på biblioteket. För det är helt klart någonting som vi behöver prata mer om. Den sista boken är en reportagebok och den heter Vi som arbetar med våra kroppar. Och det är text Annika Karlsson Bergdahl och illustrationer. Foton av Elisabeth Olsson. Och den ges ut på Karlsson förlag. Och det är som jag sa, så det är väldigt mycket foton. Men också intervjuer med personer som jobbar med våra kroppar. Och den här kom ut 2021 och den har också fått ABFs kulturpris eller litteraturpris. Och
den kommer då mitt under brinnande pandemi. När Folkhälsomyndigheten och politiker står och säger jobba hemifrån om du kan, och hur hela strategin liksom byggdes runt en kontorsarbetande medelklass. Men de här människorna då som bär upp samhället, som är de som kör bussen, som jobbar i vården, som kör ut din mat, som kör post, som jobbar i industrin, de kunde ju inte stanna hemma. De var ju otroligt utsatta. Och att de glöms bort eller inte prioriteras under pandemin är väl egentligen bara ett symptom på en samhällsbild vi har i övrigt, vilket gör mig rasande. Jag är själv barn av arbetarklassen. Jag har jobbat väldigt många år inom hemtjänsten. Älskade det jobbet. Jag vet hur slitigt det är och hur de här personerna liksom är som bort, alltså så här, verkligen periferin, eller inte får ha ansikt, utan det är bara liksom statistik eller ja, verkligen så schablonartat. Och det som är så fint är dels de här varma, inkännande porträtten av en yrkesstolthet hos personerna som Elisabeth har fotat. Och i texterna i hur de beskriver stoltheten över sina jobb och där de bidrar med, som Annika har lyckats fånga i intervjuerna, gjorde att bara så här, den här boken borde alla politiker i riksdagen få, men också varenda så näringslivshöjdare. Ja, för att bara så här, kom ihåg den här delen av befolkningen också och hur viktig den är. Och det har gjorts på ett så humant och inkännande, eller vad ska man säga, ett humant och validerande sätt i den här boken. Så ja, jag tycker att har ni inte läst den så gör det. Och jag tror att bilderna också gjordes som en utställning. Så om det är så att den dyker upp så tycker jag att ni ska gå och se den. För att det är otroligt vackra bilder som är liksom tagna så. Ja, men som den här på omslaget. I en relativt närbild liksom. Och man får se hur de är så här skitiga eller har visir. För att det är pandemin och sådär. Ja, också en väldigt bra spegling av hur samhället ser ut och personer som kanske inte annars får komma till tals får göra det här. Det var böckerna som jag hade att prata om idag. Har ni läst någon av dem får ni hemskt gärna berätta vad ni tyckte. Eller om det var så att ni blev sugen på någon av dem efter att ha hört mig babbla på om dem. Så vill jag ju hemskt gärna veta det genom att ni lämnar en kommentar här nedanför. Och här i beskrivningen så finns ju också alltid länkar till de böcker som jag pratar om. Så att ni kan gå in och läsa mer. Sen så har jag också en fråga, och det är nu när jag är tillbaka på YouTube. Och har liksom ambitionen att hålla ett betydligt tätare publiceringstempo än vad jag har gjort. Finns det någonting som ni önskar att jag gör videos om? Något format på videos? Alla önskemål får ni också hemskt gärna lämna i en kommentar. Så jag får lite feedback och inspiration på vad jag kan göra videos om. Så att det inte bara blir så temavideos eller en wrap-up av vad jag har läst, utan ni kanske har andra önskemål. Så hör gärna av er med tankar och åsikter. Det var allt för idag, men vi hörs ju snart igen. Och till dess så får ni sköta om er. Hej då!